Ja. Vi är framme vid Apostlagärningarna 6. Är det några behöver den här? Behövs den? Ja, den är. Så skriker jag. Det är bra. Vi läser alltså Apostlagärningarna i församlingen och vi är framme vid kapitel 6. Och vi... Ja, någon som är teknisk på stället. Vi läser Guds ord i Jesu namn. Mamma. Så blir det bra. Tack. Vid denna tid då lärjungaskarans antal ständigt växte började de grekisktalande judarna klaga över de infödda judarnas att de infödda judarna åsidosatte deras änkor vid den dagliga utspisningen. De 12 kallade samman alla lärjungarna och sa: det är inte riktigt att vi ska försumma Guds ord för att ordna med måltider. Nej, bröder, välj ut 7 män bland er som har gott anseende, som är fyllda av ande och vishet, så sätter vi dem till sådana uppgifter. Då kan vi själva ägna oss helt åt bön och åt ordets tjänst. Alla de församlade gillade förslaget och de valde Stefanus, en man fylld av tro och helig ande, Filippos, Prokoros, Nikanor, Timon, Parmenas och Nikolaus, en proselyt från Antiochia. Och de förde dem fram till apostlarna som bad en bön och la sina händer på dem. Guds ord vann spridning och antalet lärjungar i Jerusalem steg kraftigt. Även en stor mängd präster började omfatta tron. Stefanos var fylld av nåd och kraft och gjorde stora under och tecken bland folket. Då uppträdde några medlemmar i den synagoga som kallades de frigivnas. Dit hörde folk från Kyrene, Alexandria, Kilikien och Asien, och de började disputera med Stefanos. Men de kunde inte hävda sig mot visdomen och anden i det han sa. Därför skickade de fram några som skulle säga att de hört honom yttra sig hädiskt om Mose och Gud. De hetsade upp folket och de äldste, de skriftlärda, och sedan kom de och grep Stefanos och förde honom till rådet. Där fick falska vittnen träda fram och säga: den här mannen angriper ständigt och jämt både denna heliga plats och lagen. Vi har hört honom säga att Jesus, han från Nazaret, ska förstöra denna plats och ändra på de seder och bruk som vi har från Moses. Alla som satt i rådet gav noga akt på Stefanos, och de tyckte då att hans ansikte var som en ängels. Jesus, vi tackar dig för ditt ord och vad du vill undervisa oss om den här söndagen. Det är att du låter den heliga ande öppna ordet. Uppmuntra vår tro, vår glädje, vårt hopp, och få förväntan att rakt in i vilken situation vi än kommer att befinna oss, där finns du och du leder oss med den heliga ande. Precis som du gjorde med kyrkan då. Amen. Ja, det här är ju en intressant liten text, Apostlagärningarna 6. Och när man ska predika över den så funderar man en del över vad ska man säga över den här texten. Traditionellt skulle man kanske ha sagt någonting om diakonerna då, att de tillsätts. Eller man kanske hittar någon intressant kommentar som jag gjorde i en av kommentarerna, alltså säger så här att jo, det finns en teori då om att det här kanske nödvändigtvis inte var den kristna församlingen som hade den här problematiken första halvan av texten, utan det kanske är så att här finns en spänning mellan de judar som kommer ifrån grekisktalande områden och de som är födda i eller som är hebreisktalande, kanske man kan säga, arameisktalande, och det är det som speglas, och det kan ju vara intressant, men jag tror att man kommer närmare vad som ska sägas om den här texten åtminstone idag. Om man tänker så här, det är 2 eller 3 nyckelord som jag skulle utgå från. 1. De börjar klaga. Har du med Bibeln? Titta i vers 1.
Kyrene, de grekisktalande judarna i församlingen började klaga. Vi har läst i kapitel 5 förra veckan om en annan spricka i bilden av den första församlingen som man ju gärna vill tänka sig var perfekt. Och där händer sig då att man får en tradition ganska snabbt av att människor ger allt de äger och har för att summan av det hela ska fördelas på fattiga människor så att ingen behöver lida nöd. Och det här var så starkt så att istället för att vara en frihet att få ge det Gud manade människor till så blev det tryck. Och då gömde sig ett par bakom den fasaden och valde att ljuga mot Gud. De höll undan en del av det de ägde men låtsades att de hade gett allting. Och Gud låter sin vrede bli uppenbar. Och båda dör. Så församlingen är ju omskakad. Här kommer en annan liten spricka. I församlingen så orkar inte apostlarna med att driva allting. Så några av de grekisktalande judarna som har kommit att tro på Jesus. Deras änkor får inte mat. De orkar inte med att sköta allting. Och då börjar människor att klaga. Och när jag satt och förberedde mig under veckan så tyckte jag hörde knorrandet i öknen. Lotta, vi läser Exodus med varandra högt. Så vi har hört knorrandet när de gått ut ur Egypten på väg till det utlovade landet. Så tänker man, nu har Gud gripit in och frälst och räddat. Och nu får de manna och vacklar och vatten och de har mål som skyddar dem, men de börjar knorra och plötsligt så blir bilden av hur det var några dagar eller veckor tidigare blir väldigt, väldigt skönmålad. Kommer ni ihåg köttgrytorna vi hade? Och det fanns, alltså det har funnits bland Guds folk, det är den enkla poängen, det knorrande. Nu knorrar de med rätta här, för de blir ju felaktigt behandlade. Så klagandet är ju liksom nödvändigt. Va? Jag har någonting som inte fungerar. Jag behöver lyfta fram det. Det är ett sätt att lyfta fram kritik. Ett annat sätt är att man sitter och pratar. De glömmer bort våra änkor. Och istället för att säga att okej, jag går och pratar med Petrus eller Jakob eller vem det nu är, så börjar det bli ett sånt här knorrande bland folket. Och det är det jag hörde då när jag läste texten. Det är liksom tänk att de inte tänker på det. Och det kan ju vara så enkelt som att de helt enkelt inte bara hade tid att höra vad den heliga ande sa. Ni glömmer änkorna, de måste få mat. Och det var ju egentligen inte mer så. Jag tyckte man hörde något mer. Jag vill föreslå det. De börjar klaga och inte går som man ska göra då. Direkt till dem och säger att vet ni om att de här änkorna inte fått mat nu på ett par dagar. Utan de har fått skärvor och de behövde ha våran omsorg. Kan vi hitta ett sätt och vi kan hjälpa er att lösa det? Det hade väl varit det bra. Jag hör något mer där. Jag hör knorrande som istället för att ta vara på det fantastiska som händer. Här kommer människor till tro varje dag. Och deras börda att klara av en allt växande församlingsverksamhet med omsorg också socialt. De orkar helt enkelt inte med det. De ser det helt enkelt inte. Knorrandet stiger och ropet blir för stort. Då händer någonting märkligt. Och det är att den heliga ande, istället då för att de så att säga hör bara knorrandet, så väljer apostlarna att lyssna till saken. Och så säger de, oj, ni har rätt. Vi fixar det här på ett annat sätt. Kan inte ni allihopa här, fundera ut vilka 7 män har ni förtroende för? De sätter vi till det här, för vi har en viktig uppgift. Och det är bönen och ordet. Vi får inte försumma det. Vi måste se till att församlingen fylls av Guds ord och av bön. Så att Gud fortsätter att göra sitt verk. Och det får inte stoppa på den här punkten. Och Gud välsignar apostlarna att de inte så att säga bara hörde knorrandet, utan att de valde att höra saken och så lösa den på ett väldigt, väldigt vist sätt. Sen har man diskuterat
Hur är det här med är det här diakonerna som insätts? Och förmodligen inte. Men det är en praktisk lösning. Det finns en tredje teori som också kan vara intressant för den som gillar att tänka sånt. Och det är det att det här speglar, finns det en teori som säger, det här speglar en konflikt som så att säga cementeras i församlingen. En mellan de grekisktalande och en mellan de arameiskt-hebreisktalande. Och så finns det liksom en sorts skuggregering skulle man kalla det idag. Socialdemokraterna har en sorts skuggregering som svarar på regeringens politik. Och det här, de här sju skulle då vara skuggregering. Ja, det kan man ju fundera på. Men det står inte. Utan det står att det här är en praktisk lösning. Så när heliga ande välsignar så löser man konfliktfrågan. Det man kan fundera över, vad hände med klagan, upphörde den här? Vi vet inte så mycket om det. Och förmodligen så upphörde den under den korta tid som är kvar innan apostlagärningarna 8 inträder. För att kapitel 6 är i apostlagärningarna det här dynamiska skeendet som pågår. Väckelse, människor kommer till tro, till och med präster kommer till tro. Står det i stort antal. Och man räknar med att det finns ungefär 8000 präster i Jerusalem just nu som tjänstgör i templet. Och stort antal, svårt att visa vad det betyder, men det är ganska många betyder ju det. Så det är alltså tusentals eller så det gör ett intrång rakt in i den världen. Hur som helst. Vad Lukas beskriver från vers 1 är att han beskriver att nu bländer vi blad i kyrkans historia. Så man löser sakerna praktiskt. Jag ska komma tillbaka till dem en liten stund. Men man går också in i en ny fas och den fortsätter i andra avsnittet, nämligen om Stefanus. Därför att här är vi på väg till att missionen går ifrån den judiska världen rakt ut till hedna världen, alltså utanför det som vi tänker som Israel. Nu är det dags att hedningarna ska få höra. Överger Samarien ut till världens yttersta gräns. I kapitel 8, där ser vi förföljelsen. Och nu kommer två intensiva kapitel som beskriver hur kunde förföljelsen förlösas till att bli blodig. Det handlar om det gudsmöte som Stefanus har. Den är mannen fylld av vishet och helig ande. Och när han predikar fylld av Guds ande så att människor nästan måste skrika ut sitt raseri mot Gud. För det slutar med att man stenar honom till döds. Paulus, som heter Saulus då, han står där som vittne och han tycker det var gott att man dödade honom. Men det är liksom den utlösande faktorn som går emot det. Djävulen försöker slå ihjäl kyrkan, församlingen. Men då Gud svarar genom att skicka ut kyrkan och fortsätta vara det man hade varit i Jerusalem. Överallt så spreds man. Och där fortsatte man vara församling. Nu var man inte längre alla de här som fanns i Jerusalem. Utan nu var man en liten grupp, kanske den egna familjen. Men man kunde ju bli med en granne. Eller man kunde öppna sin husgrupp för att vara några stycken till. Eller man kunde bli in några stycken som behövde hjälp. Och börja be för dem. Och dela vem Jesus är. Och man fortsätter. Så det är det vi går in i. Och Lukas förklarar hur kom det att bli världsmission. För man hade det nog rätt så bra i Jerusalem. Och kanske klagandet, och det ska komma då. Kanske hade att göra med det. Att man inte hade den här visionen att bli vittnen överallt. Till jordens yttersta gräns. Utan nu var det rätt bra det möjligtvis. Så i alla fall. Klagandet löser man. Och jag vill bara understryka det här. Att Apostlagärningarna är också en väldigt praktisk bok. Den beskriver hur väckelsen går fram. Den beskriver under och tecken. Den beskriver hur Gud talar och leder dem för att gå från ett rum till ett annat rum och till ett tredje rum. Då man har målsättning av att nå judar, samarierna och sen till jordens yttersta gräns. Gud leder dem vidare genom att tala konkret in i deras situation. Men han leder dem också i sådana här vardagliga situationer. När klagan uppstår, en brist finns och med rätta finns det kritik. Men han ger dem vishet hur de ska hantera det.
Också i Apostlagärningarna 15, då hedna missionen på stort allvar har brytit loss. Då finner vi apostlarna, då kallar de upp alla som är ledare och så säger de, vad gör vi nu? Därför att här är det väckelse bland hedna kristna och vi har inte låtit omskura oss som Moses säger. Vad gör vi då? Och då söker de den heliga ande och så säger de, vad gör vi nu, Herre? Så talar den heliga ande in i den situationen och ger dem en väg att gå. Det är fyra saker som hedna kristna inte får ägna sig åt. Ni kan ju läsa Apostlagärningarna 15 så ser ni. Men omskärelsen är inte nödvändig för att bli frälst. Så Gud leder dem, han navigerar deras väg. Och på något sätt är det så oerhört trösterikt att läsa det här. Och därför är de här kapitlerna som lätt kan bli bara mellanläsning på väg till de verkligt spännande händelserna, kan man tänka kanske. De blir än viktigare att stanna upp vid och fundera på. Att hur hanterar vi våra vardagsbrister eller konflikter? Alltså, kan den heliga ande vara svaret rakt in i det och lösa situationerna åt oss? Och jag finner väldigt mycket tröst i det här kapitlet. Visheten, att lyssna, vad säger Gud, och så lösa det. Och så går vi vidare. För de här människorna, som nu utsågs, de här sju männen, Stefanus och de andra sex, de var män som skulle vara fyllda av ande och vishet. De skulle kunna hantera att utan att tänka vilka är viktigast, tänkte de, alla är lika viktiga. Vi måste ha resurserna att ge dem bröd, ge dem vatten och vin så att de överlever. Fisk eller vad de då lägger till det. Men alla behöver ha mat. Och våran uppgift är att lösa det. De behöver en gudomlig vishet. Och apostlarna behöver få vara fokuserade på ordet och bönen. Ordet och bön. Ja, jag var pastor och förkunnat i 42 år. Jag började med 16 predika. Så jag tror att jag har viss erfarenhet. Viss, det kanske är vishet, men dock erfarenhet. Och jag funderade när jag kom dit, så tänkte jag, ja, det är väl vad det som pastorer och församlingsledare ska ägna sig åt i vår tid. Ordet och bönen. Gör vi det, vi som är förkunnare? Det är en viktig, viktig fråga. Vi ber ju varje torsdag kväll i vår gemenskap och väckelse över vårt land. Och då när vi har varit sannare i bön, så tycker jag att vi har sett bilden av hur predikoplatser uppstår. Så att arbetsuppgiften, om den nu har glidit fel, blir mer och mer fokuserad. Det handlar om undervisning, det handlar om bönen, att be för människor, att be människor igenom, att förmedla Guds tankar, och inte minst till vårt folk. Så jag tänker att det här är en sådana saker som Gud kommer att återupprätta i den tid som vi lever i och som vi går in i. Att det står i fokus, och då behöver vi Stefan och sådant runt omkring oss som se till att det blir en frihet till att det är fokuserat. Nå, så det första ordet var klagan och hur man löser den situationen i vishet. Stort antal präster vid tron. Och så kommer Stefanus på arenan. Då kommer nästa ord. Märker ni där att det ligger lite grann samma ondska på något sätt i luften, eller som då skulle kunna leda fel i församlingen om klagan hade fått bli destruktiv. Det andra ordet är nämligen det som finns i vers 11. Det lögnen träder fram. Det skulle kunna bli så. Klagan skulle kunna bli till lögn. För sådant kan det bli så. Apostlarna mötte dem i Guds vishet. I andra fallet här så är det så att de bestämmer sig för att vi måste få tyst på Stefanus. Och då skickar de fram människor som rakt upp och ner bara hittar på lögn. Den här personen, han är livsfarlig. Och med hjälp av den lögnen så får de död på honom. Han har yttrat sig hädiskt mot Moses och Gud. Och så står det i vers 13. Dessutom kommer då falska vittnen som träder fram och säger att han angriper templet och lagen. Och Jesus ska förstöra denna plats. Och han ska ändra på alla seder och bruk vi har.
lögnen träder fram. Ja, det är ju inte så konstigt. Det är väckelse. Det är frack och församlingen växer. Det är oerhört det som händer. Samtidigt så finns ondskan och den reser sig. Och det yttrar sig i förföljelse. Vi är på väg på det nu. Och då kommer vi till den tredje punkten, att när de tittar på honom så ser det ut, hans ansikte ser ut att vara som en ängels ansikte. Han är förklarad. Härlighetens ande, säger Petrus, ska vila över då förföljelse händer. Hans ansikte är förklarat. Och det tänkte jag, det tredje ordet. Och när de ser det så ser jag att Gud vittnar med honom, Stefanus. Så blir det raseri, det blir mordlust, det blir blodstörst, som det står i aposteln 8. Och Stefanus är fylld av Guds ande. Han möter det här med att se på Gud, se på Jesus och kasta sig på honom. Kanske är det så att det här är en, åtminstone så är det en tillåt, det är definitivt en tillåten, men kanske också en nödvändig passage för kyrkans fortsatta liv. Det bästa utsädet för Guds ord, sa man i första kyrkan, det är våra martyrer, deras blod. De av er som har hört mig förut, ni vet att jag brukar berätta om mina erfarenheter ifrån Nepal, och där jag är djupt engagerad och det människor råkar ut för i förföljelsen där, som går ända till blods och som går ända till vad man tror är död. Alltså att människor förföljer ända dit. Så, och det är samma typ av känsla på något sätt, att ja, det här ingår på något sätt i paketet att följa Jesus. Nå, efter den kommentaren bara tillbaka till texten. Gud tillåter det här därför att han vill föra församlingen i nästa passage. Stefanus dödas av ondska. Men Stefanus ser Jesus, och det är hans tal som vi kommer att få höra nästa söndag om när Mikael predikar. Där ser man liksom hur han ser, beskrivs det, hur han ser himlen öppen, han ser Jesus, han ser Fadern. Och det är klart att människor blir rosenrasande. Gud vittnar med hans tro. Gud vittnar med hans bekännelse. Men faran av vad som händer kan vi kanske göra någonting av i kapitel 6. När lögnen får ta makt och ondskan får ta plats. Vad händer då? Ja, då kan till och med raseriet och blodstörsten komma fram. Men det där får vi vänta med en vecka till så jag inte tar över predikan, Mikael. Men jag ville påpeka det här. Visheten över den kritik som finns. Hur kritik kan ju bli fel och det kan leda till lögn. Och att man skapar situationer och mönster som för så oerhört fel som till exempel Stefanus liv. Men hur Gud svarar på det genom att låta honom få se Jesus. Och hans förkunnelse då, den vittnar om vad han ser. Jesus, ni kan också tro. Församlingen förs vidare också genom sådana här passager. Alltid. Gud för församlingen vidare. Så småningom så står den här Saulus omvänd på vägen till Damaskus. För det ligger också bortanför. Det är frön som sås. Så Gud finns i varje situation här för sin kyrka. Amen. Ska vi stå upp och be?